Damn. Jag ser verkligen ut som en clown. Men herregud, fick du inte vara blek som liten är? Mina kära små vänner. Jo, mina kära små vänner, jag är tillbaka framför min kattvägg. Ja, när jag har gjort den här serien Låtar som alla kan, så är det många som har kommit med förslaget: kan du inte göra en dina favoritlåtar? Ni vill hur som helst av en anledning höra vilka låtar jag tycker är bäst i hela världen. Så det är det jag hade tänkt att vi skulle göra idag. Jag tänker att jag ska spela upp några favoritlåtar som jag har haft genom alla tider. Alltså lite så här, alla de här låtarna som jag spelar upp för nu har inte jag som favoritlåt just precis nu. Men jag vet att det är låtar som jag har haft som favoritlåtar tidigare, eller liksom, fattar ni? Det här är såna låtar som jag har spelat sönder sen jag upptäckte musik, mer eller mindre. Ja. Jag vill passa på att säga tack så himla mycket för den fina responsen som jag och Amanda fick på våran collab-video tillsammans när vi gjorde en video hos henne på hennes kanal. Jag vill bara säga tack så himla mycket för den fina responsen som vi fick, där jättefina kommentarer. Alltså, jag är helt förvånad över hur positiva ni är kring mig. För att jag är en idiot, så jag förstår inte riktigt vad jag har gjort för förtjänare. Hur som helst, så vill jag också passa på att säga att hej och väl. Shut up, Meg. Oh my god. Shut up själv. Och till alla er som är nya på den här kanalen, som kommer från Amandas kanal. Det, ja, det, alltså, ni kan ju inte förvänta er att det är lika barnvänligt här som det är på hennes kanal. I just have to say, få inte en chock nu. Inte för att jag är bättre eller för att hon är bättre, utan det bara är lite skillnad. Så att om ni blir rädda, så förstår jag det. Idag är det dags, jag ska visa er vilka mina favoritlåtar of all time har varit. Och ja, jag har ju en ganska lång lista. Jag vet inte om jag tar med alla de låtarna, för det är fan 40. Det är 41 låtar jag har. Och den här första låten är en av de bästa, för att det, ja, alltså, för er som har följt mig sedan 2011, jag tror ni förstår. Jag tror ni förstår varför det här är en av mina favoritlåtar. Gorillas låt Feel Good Inc. Den hade jag som introlåt i början av min YouTube-karriär. Jag menar, den är så jävla skön, och varje gång den sätts igång, jag bara, det vänt i 2011, represent. Nästa låt. Det här är fan mig den bästa låten Justin Bieber typ någonsin har gjort, tror jag. Det var liksom det här flickidol, bara var han förut liksom. Och det kändes som att han kom ur tonåren, eller vad man ska säga, när han startade med den här plattan och när den här låten kom ut. Då kändes som att, okej, Justin Bieber är till för fan mig alla nu. Jag måste bara säga en grej för er som är nya här. Min favoritartist of all time är Beyoncé. Så att om det är många Beyoncé-låtar, Beyoncé. Det som har känt mig länge, ni vet om att jag, alltså, jag är ju all obsessed with Beyoncé. Jag har typ 4-5 tatueringar dedikerade till henne, för att jag, hon är den bästa artisten jag vet. Bara heads up om ni undrar varför det är många Beyoncé-låtar. Okej, det är inte bara Beyoncé, det är typ kanske 3-4 Beyoncé-låtar som är mina favoritlåtar. Så vet ni att anledningen till det är för att hon är min favoritartist. Helt ärligt nu, tror ni inte att The Weeknd vet om att typ alla knullar till hans musik? Det måste han ju för fan veta, att han gör sexmusik. Låt, jag skojar inte. Om du ser på en spansk låt, det låter, det är som att det är liksom obligatoriskt i Spanien att ha det bitet. Annars så räknas det inte som musik typ. Det är samma sak med den här, lyssna. Det är typiska spanska bitet, inte för att jag har någonting emot det, för att det är ju så här, det är ett bra gung. Svänger läget. Va? Min barndom, för alltså mamma och hennes dåvarande man, alltså min låtsaspappa, de lyssnade skitmycket på E-Type när jag var liten. Så att det här är ju så nostalgiskt, och det är så good feeling för mig, för att ja, det var ju bra tider i mitt liv. Nästa låt är faktiskt på riktigt en av de typ bästa låtarna enligt mig som finns. Jag tycker bara
Allting med den är bra. Melodin är bra, beatet är bra, musik. Alltså allt är bara så jävla bra. Det är en sån låt som verkligen, den är svår att typ slå. Alltså hon, den här artisten har definitivt den här artisten har inte gjort en bättre låt än denna. Kommer ju kanske inte som en överraskning att den där var en favoritlåta. Now she feels deserted and used cause he left. So what he did it first to her too. Well, I have been a thief. Det är bra när mina fingrar. Somebody won't tell me the world is gonna roll me. Spela för er nu, till alla er Rihanna-fans där ute. Det här är utan tvekan Rihannas bästa låt. Och jag vet inte varför jag tycker det, men det här är helt enkelt min favoritlåt med Rihanna. You need kommer nu. Det här är också en sån låt som verkligen är utklassad så jävla många, för den är så himla speciell. Jag har inte hört en enda låt någonsin som är lik den här låten. Det, alltså det där är en av de bästa låtarna som finns tror jag. Faktiskt. Det här är bara, jag vill bara säga på en gång att det här är inte så här bara, det är statistik på att det är den bästa som finns, utan det här är något jag personligen tycker. Så att det är inte så att det, ni måste tycka det bara för att det, utan det är bara personliga åsikter, okej? Okay? Alltså den här låten är så jävla bra när man är arg. Det är helt sjukt, man bara what the fuck do you? Alltså den är, det är speciellt den här låten och en till låt från hennes platta. De har verkligen hjälpt mig att gå igenom jobbiga situationer, speciellt med folk. Vi får ju såklart inte glömma den här jävla låten som jag inte längre vågar lyssna på, för att jävlar vad bajs jag fick för det sist. Jag vet att den här låten inte är dedikerad till mig, the whitest of them all. Men jag kan ju inte låta bli att tycka låten är bra för det. Så get your head out of your ass, för jag tycker fortfarande att den låten är bra. Det spelar ingen jävla roll vad folk säger. Nu har jag verkligen fuckat upp allt med mitt hår här. Så, de låtarna jag spelar idag är ju typ 40 av de absolut bästa låtar som jag vet om någonsin. Hur som helst, det var den videon jag hade för er idag. Hoppas ni gillar den. Ja. Glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat. Ja, så hörs vi snart igen helt enkelt. Fan vad trevligt. Jävlar! Vad trevligt. Idå, vi ses. Adjo, farväl. Godnatt. Stick.